Hej och välkomna till den här kursen. Vi kommer att i den här kursen lära oss hur man programmerar i allmänhet och kanske framförallt hur man gör för att programmera i C#. Så i den här kursen kan vi se som en introduktion till att programmera just i C#. Vi kommer i kursen att gå igenom alla de sakerna som programmering handlar om. Vi kommer att börja titta på enklare saker som vad är en variabel, vilka datatyper finns det och vad är det skillnader mellan olika datatyper. Vi kommer att kika vidare på hur man kan göra vägval i programmet, så kallade selektioner. Vi kommer att se hur vi kan göra loopar i programmet, hur vi kan upprepa viss programkod. Kommer att lära oss hur till exempel funktioner fungerar, hur vi kan anropa funktioner både en och flera gånger och vad hela det konceptet handlar om. Vi kommer att fortsätta och titta på hur vi kan skriva till textfiler, hur vi kan läsa ifrån textfiler. Och sen så avrundar vi det hela med att titta på objektorientering. Det här var bland annat vad det kommer att handla om. Det kommer att handla om mycket, mycket mer. Och jag tror att vi kommer att lära oss en hel del på resan för vi är klara med den här kursen. Vi börjar med att titta på en liten introduktion till programmering. Så man kan ju ställa sig frågan såklart, vad handlar det om att programmera? Är det egentligen att skriva massa kryptiska bokstäver och parenteser på en skärm eller inte? Faktum är att det är ju inte det. Programmeringen är ett av de, jag skulle nästan vilja säga ett av de sista stegen du går igenom för att utveckla en produkt. För det är det handlar om. Vi vill utveckla någon produkt av något slag. Före vi kan sätta igång och skriva kod så behöver vi ju analysera vad vi ska göra för någonting. Att sätta sig och bara skriva kod rakt upp och ner, det är definitivt en nackdel. Vi behöver analysera vad vi ska göra för någonting. När vi har analyserat det här så behöver vi ju designa vad det är för någonting som vi ska göra. Och när allting är analyserat och designat, då kan vi sätta igång att implementera det hela. Det vill säga, då sätter vi igång att skriva koden som behövs för produkten. Och sen när produkten väl är färdig, då ska den testas och den ska analyseras igen. Och efter det så ska det driftsättas och det ska underhållas så att programvaran man har gjort kan leva ett gott liv länge och väl. Det finns som sagt många, många steg inom programmering och det som vi fokuserar på i den här kursen är just implementationsdelen av kursen. Vi kommer att titta på hur vi gör för att skapa program i C# med alla de här verktygen som vi kommer att lära oss genom kursens gång. Som ett introducerande exempel så kör vi det så kallade Hello World-programmet. Vi kommer att göra Hello World på tre olika sätt. Vi kommer att börja med att göra Hello World i texteditorn Notepad som funktionsmässigt inte bidrar med något överhuvudtaget. När vi har gjort det i Notepad så fortsätter vi och gör det i Microsofts utvecklingsmiljö som heter Visual Studio. Vi kommer att göra ett Hello World-program även där och sen så sätter vi igång och gör ett Hello World-program i den alldeles eminenta editeraren som heter MonoDevelop. Hela den här kursen kommer jag att köra i just MonoDevelop. Precis på samma sätt som man kan göra saker och ting i MonoDevelop så kan vi göra samma saker även i till exempel Visual Studio eller någon annan miljö om man tycker mer om den. Men vi kör MonoDevelop för det stora hela i just den här kursen. Så without further ado så sätter vi väl igång och gör lite Hello World-program. Det här blir kul. Hjärtligt välkomna igen förresten.